Hej Robert! Hej Robert! Hej! Kom här. Hej! Hej! Ska vi gå in och Ja, prata? kan vi in? Okej. Vi har sökt dig. Sigara giltsani. Ja, vi har sökt dig. Kommer från Migrationsverket. Du ska få lite information från oss, lite papper. Och vi har lite information till dig om vad som händer. No, sigara ko giltsani giltsani. Tolk. Sigara giltsani giltsani. Ja, Kan du giltsani kan du kan. okej. Sen. Men, I come in till Dukan. okej. Sigara is gazier. Can you read? Kan du läsa? Här. Läs här. På denna. Zimbabwe. Den. ትካል ምክትታል ጉዳይ ስደተኛ በሀገረ ሸወደን ዝኾነ ይኹን ናብ ኤምባሲ ሸወደን ዝቐርብ መመልከት ሕቶ ዓቑባ ክጸድቕ ይከኣል ናብ ሸወደን በኣካ This is my language. Ja, Ja, precis. this is good is language. Good. Ja. Ja. Och det är liksom Nej, medan nej, du this is väntar. no. No, it's Swedish. No, this Ja. is finish. I will money is no good trouser. Okej. Is good for I win tea is money is no danger money is no good. Oh, no, this is not for money. This is where I will money. I will money. This is I know it's sure that I will money. för det här handlar inte om pengar. Det här är medan du väntar. Ska vi ringa en tolk? Ja, Ring tolken. jag ringer tolken. Your money. Hallå ja? Ja, hejsan, mitt namn är Gabriella. Jag ringer från Migrationsverket. Ja, hej. Ja, hejsan, jag skulle vilja att du tolkar lite för mig här. Ja, visst vänta lite bara. Ja. Vad handlar det om? Ja, det är så att det är en kille här som har sökt asyl i Sverige och han håller på och väntar på svar från på sin ansökan. Jag kan läsa upp och så kan du tolka. Ja, visst det kan jag göra. Ja. Du kan förklara för han vad som kommer hända här nu. Okej. Står han där? Ja, han står här. Okej. Du kan hälsa på honom här. Robert heter han. Hej Robert. Hey. كملها دحينا. صباح حجي دويلة هلا يدلا إذا كنا بز حسبنا حبريتا سايتردو سلزخوني بقامكو صبغين نخردو بحالتيا أنا سل لغة حمامي تعالي مسيلك الزغاب لما تصير ولا حتى تسلي لك أو حد يمزوغا ما غال عبيني كداني بالليل لما لا كل رد يعني أبجع اوكي حنصب صنعك حتى يبل han säger så här att han har inga pengar och han behöver pengar. Jag vet inte vad det handlar om. Nej. Men då ska jag förklara vad det handlar om. Jag vet inte, kan du fråga honom hur bra han är på att läsa? روبرت إذا نجر بزعبا جنزب هيكوننا بدينا له تتغطل الدليل دلها حدي عبنباب كما يغال لك الله تقدر نجار أنا بموت جنزب دي بكخمي كرك عطن بابا هنا أكو جنزب يبينا نبدي ما راح ما غير له ولا أنا زي شجرة كوي وشيكا كوي أنا أعرف لنا Han menar att han inte har pengar så han har svårt att läsa. Han tappar koncentration och sånt där. Ja, men då ska jag läsa här så får du tolka. Okej. Och då står det medan du väntar. Ja, här finns information till dig som har sökt asyl i Sverige men som ännu inte har fått något svar på din ansökan asyl och om dina rättigheter som asylsökande när det gäller arbete, skola, boende, hälso- och sjukvård och ekonomisk stöd. Det kan du säga, tolka. Okej.
Ja, nu ska jag tolka. Ja. Robert, انت تبلك على مسلكا في ذلك ما تزلقوا ورقات بزعفة أب شودة فقط كان لا تتصبغها غلقة فقط سلزي بلك انت مسألة لك في حتى تخيلن زحبر حبريتا بزعبة حكمنا أخون بزعبات مرتي ويدما بزعبة أنا جنزب حاجة كجبر الكازق اليوم مالتي تبلك على تقول كل اللي خاطركم بلغة ليه كوينا غيرنا نو جنزب كبدي بالله تقولوا لي خاص قطعوا عنك تازبلت إنه كوي ترجم الكادو اللغربة مو تسلب بتسقط الله خاصك كوسك قاعد دبلتك خاصم بعد الله تسلب تسقط زغن كبول إلى حرام من تسلب قاعد تسقط قبلول Skulle du kunna hälsa honom eller säga till honom att om han vill prata om ekonomisk bistånd att han får komma in till Migrationsverket och boka tid. Okej, ska jag tolka nu? Ja, alldeles strax. Och plus att han tar med sig att innan han kommer till oss på Migrationsverket att han har läst igenom det här pappret som han har fått utav oss. Okej. روبيت انت تقول لك لا مسلكا حجي انت بزعبا جنزب نحن كتزارب كونكا ابت اوفيس ناي ميغرافون متيخا او جزيه تحس بدهر يخا بزعبا جنزب كتزارب تخل حجي بزعبا جنزب كنزارب اي نخلنا ግን ቅድሚ ምምፃእኻ ናብቲ ኢሚግሬሽን እዚ ዘሎ ኩሉ ወረቃቅትን በቃ አንብቦ اوكي ገንዘብ ግን ክቡን የምጀ መወዳቱ هو مالتي وخم تبلا دلاسي متي حاجن كتزارب على كم صوم بحالتي اوكي بقى تردي كادي كله هدي يا بقى يا غني العتمه هبكن بلن اوكي han tackar för sig och han ska nog han är väldigt tacksam att ni kom. Ja, men det är bra eftersom det är, vi medlar eller säger detta på grund av att detta är efter kontorstid nämligen. Så vi har lite bråttom. أجيبا مالت تهويخنا لنا كان في زينا أوفيس وطاينا متينا كدخل تصل زل كامبر حجي أوفيس عصويو يمكن متأكد لزلنا هنا متينا نقول ما تيجي وجه تروح بلن انتايلك اتشجر ابو علي نقول ما تيجي ገንዘብ ይለራ ابو عليك መጸኛ نقول ጸገም የለም በለን هذه ماي Ja. Han säger så här att när det gäller ekonomin så kommer jag imorgon bitti. Det är inga problem. Välkommen. tack Det är bra. Okej tolken, tack för att du tog din tid. Ja visst, tack ska du ha. Ja, tack. Hej. Ciao. Hej. tankes Okej, Robel. Yeah. See you tomorrow. ብዙ حاجه Hej då, Robel. Bra. Hej då.